Det är sista handelsdagen på kvartalet och ser ut att bli en het dag även på börsen. Boost har kommit med en positiv vinstvarning. Har konsumenten börjat vakna? Välkommen till dagens börsfrukost. Ja, välkomna denna morgon, denna sista dag på kvartalet. Vi har Martin Blomgren med oss från EFN här. Välkommen tillbaka från lite välbehövd semester. Ja, tack så mycket. Jag har även haft några dagar. Det har varit livligt på börsen, det har varit nedgångar. Men igår var det tillbaks till glada miner igen. Vi är tillbaka och börsen är tillbaka. Ja. Gött. Härligt. Det var upp ordentligt på Nasdaq. Ja. Det var upp över 2%. Rymdbolagen var superheta. SpaceX var upp 6,5%. Och det här är väl bra grejer även för svenska sparare, tror jag. För jag tittade i statistiken. Ja, men det är precis. Det är, nätmäklarna, det är väldigt många som har köpt de här aktierna och andra utländska aktier, amerikanska framför allt. Så att de kommer att ha ett bra kvartal. Mycket handel och mycket valutaväxlingsavgifter. Så att det borde vara ganska Verkligen. på deras rapporter. I både Avanzas och Nordnets statistik för juni blir det, va? Ja. Så var SpaceX den mest köpta aktien. Mm. Det är ganska otroligt. Ja, det är det. Och det har ju varit mycket hype både i media och man kunde ju teckna den på Nordnet dessutom då som privatsparare. Så att, den har varit överallt, Ja. inte bara på jorden. Och bland de mest köpta aktierna då på Avanza generellt sett på de här topp 10 så var hälften amerikanska. Ja. Så att det blir nog ganska bra rapporter för nätmäklarna om det här håller i Det sig. var ganska stor skillnad mot hur det såg ut bara för kanske 5-10 år sedan där man kanske gick in i några amerikanska eller utländska aktier och mycket svenskt. Men kunderna har verkligen tagit till sig att gå mer globalt hos nätmäklarna. Vilket gynnar deras courtage och valutaväxling. Ja. Och uppgångarna i USA har spritt sig då även till Asienbörserna. Det är väl inte de här 8-10% i uppgången, men i alla fall 3-4% i Korea. Och det ser ut att öppna upp positivt i Stockholm också, ungefär 0,5% om vi tittar på hur terminen indikerar. Vi har fått en positiv vinstvarning från Boost som höjer helårsprognosen för 2026 och justerat rörelsemarginal för helåret väntas nu komma in i intervallet 6-6,8% jämfört med tidigare prognos om 5,6-6,8%. Prognosen för omsättningstillväxten under innevarande år väntas nu ligga på 7-11% och det är en höjning från tidigare 3-8%. Och handeln var under kvartalet 2026 har fortsatt har varit stark. Det här är ju jätteintressant. Ja, men det är såklart jättebra för Boost del. Jag tittar över, det är inte jättemånga analytiker som följer dem, men ändå de som gör det ligger ju klart mycket lägre. Både för kvartalet och hela året. Och lite intressant att de redan nu ändå vågar höja helårsprognosen så mycket. Precis. Det är för att det inte bara är en månad som har stickit ut positivt eller någon kalendereffekt eller sådär. Så det är jättepositivt. Men också det ser ut som att det är väldigt brett. De pratar om solid efterfrågan inom vår och sommar och att det är brett på alla större marknader, alla kategorier. Så att det här borde man väl kunna dra en linje till fler bolag kan man ju anta då. Ja. Men vi ska förhoppningsvis ha med oss vdn här efter börsöppning. Så att vi försöker ställa några extra frågor till honom. Men det är en intressant indikator det här. Det är ett ganska stort bolag ändå. Det är market cap på 10 miljarder såg jag. Ja, det har ju blivit det. P-tal strax över 20 så den är inte jättebillig. Och man ska ha med sig att aktien har gått väldigt, väldigt bra. Den är upp 50-60% de senaste 3 månaderna. Så att det kommer kanske inte helt överraskande att det var ett skapligt kvartal. Men det är klart, nu ska ju estimaten upp ganska rejält. Så att det P-talet, det får man ju se hur mycket estimaten ska upp och hur mycket aktien går upp. Vad det blir efter dagen. Några få korta nyheter innan börsen öppnar. Försvarsbolaget Forces Strategies har fått en order i England på 700 miljoner kronor för mjukvara för militär övning och träning. Och det är den största ordern i bolagets historia. Men man ska ha med sig att avtalet löper ända till 2041 så det blir ungefär 50 miljoner per år. Men imponerande, ett sånt ganska litet bolag tar en stor order. Ja, och ett långt commitment då på 15 år från kunden är väl också en fjäder i hatten och kanske kunna visa upp för andra kunder eller blivande kunder. Ja, kul för de aktieägarna antar jag. Fraktjätten Maersk har på måndagskvällen höjt sina prognoser för 2026 med anledning av en stark efterfrågan i containersegmentet och högre spotpriser.
Och rörelseresultatet väntas nu uppgå till 2-4 miljarder dollar jämfört med en förlust på 1,5 till plus 1 miljarder dollar tidigare. Och man uppger att prognoserna baseras på att containermarknaden väntas växa med 4%. Tidigare har man uppgett 2-4%. Det här är trots då störningar i energimarknaden och trots konflikter. Ja, trots eller på grund av kanske. Ja, på grund av kanske. För det har säkert drivit efterfrågan då på, i Fjärnöstern pratar man bland annat om. Och, ja, men det här är en sektor som är extremt kapitalintensiv. Helt extremt. De kostar enormt mycket de här fartygen. Så att fasta kostnaderna är ju gigantiska och stiger då spotpriserna så blir det väldigt stora slag på lönsamheten. Och det är det vi ser i rätt riktning den här gången. Vi har nu fått en börsöppning och det visar sig att den öppnar upp ungefär som då terminerna sa, ungefär 0,5% upp på OMX30. Boost är upp 8%, ser det ut att öppna. Man hade kunnat tänka sig ännu mer om man inte hade sett hur kursgraferna sett ut tidigare, att det är upp då 50-60% på bara några månader. Så att den är ju jättepositiv. Jag tror det kom någon rekhöjning också med en riktkurs på 170, om jag inte minns fel. Den ligger på 150 nu, så att det kommer säkert att komma en liten våg av rek- och riktkurshöjningar efter det här också då. Ja. Och 4C Group då är upp 21%, så den ut i alla fall indikerar. Vi har inte fått något avslut än. Mycronic hade fått en order här på morgonen på 57 miljoner dollar. Det är väl en sån här sak som hela tiden ska tuffa på med sådana ordrar, men den är upp 1,3%. En sak som jag har noterat är Intrum som handlas då med betalda teckningsrätter nu, och där kan man ju köpa en aktie kan man sälja genom en betald teckningsrätt på under 3 kronor nästan, och själva aktien handlas i 3,30. Ja, det är lite mattövning här att det blir som kommunicerande kärl där det ska jämna ut sig, men det gör inte alltid det. Och är man då lite flink så kan man ju köpa, i det här fallet väl teckningsrätten, och komma in viljan och köpa aktien. Precis. Och sen så tittar vi på, Truecaller är upp 6% och fick en ska vi säga, höjd riktkurs från Carnegie. Jag tror att Carnegie har någon slags betalanalysrelation till Truecaller, men det är ändå imponerande att man höjer riktkursen 2 kronor till 28 och sånt där, och kursen står i 13. Det är ganska långt ifrån. Och det här är en aktie som har gått dåligt ganska länge, så att det finns väl studspotential om man tror på en vändning. Ja. Du pratade någonting om Afri, du hade DI skrivit någonting om att man har strömavhopp i ledningen. Ja, det verkar vara ganska många chefer på ett delområde som har slutat och gått till Railers enligt DIs uppgifter. Och intressant i det sammanhanget är ju att Railers leds av Viktor Svensson som tidigare var affärsområdeschef och påtänkt vd för Afri, men som har lett Railers ett par år nu, så att det verkar ha gått till sin gamla chef om uppgifterna stämmer. Den tappar 0,5%. Ja, och det ska ju ses i ljuset också av att det har varit fler liknande avhopp tidigare. Och Afri är ett stort bolag, så det är inte alls säkert att man ska dra allt för stora växlar på det, men det väcker ändå lite frågor om organisationen och ledarskapet, och om man har gjort nyckelmedarbetare kanske lite missnöjda. Ja. Jag noterar här också att Maersk är upp 4% i Köpenhamn. Och det är ett stort bolag, så det är väldigt kul. De behöver ju det, danskarna, med tanke på att de har haft lite tufft med andra bolag. Jag tänkte vi skulle gå över till att prata bud. Ja. Det kommer ju lite saker hela tiden här. Och vi har ju fått vi har gjort en liten genomgång. Ja, precis. Vi hade ju 2 bud redan före börsöppning igår, och vi har haft 4 tidigare under våren här på ordinarie listan. Här ser vi de som har kommit då, och i de flesta fallen en budpremie som är ganska rejäl. Snittet ligger på 42%. När jag har gjort liknande genomgångar tidigare år så brukar det hamna där strax över 40% i budpremie, så det är helt normalt. Det jag tycker liksom sticker ut, eller som är lite extra intressant i den här gruppen, är att i 3 av fallen så är det vad man kan kalla någon insider som gör köpet. Antingen att det är en storägare sedan länge, eller en storägare tillsammans med ledningspersoner som vill köpa ut det. Och det talar väl för att man kanske vill göra förändringar utanför börsen. Man tror inte man kommer få betalt för det på börsen, utan man kanske återkommer senare. Och att gå och räkna hem då bolag 40% upp på small och midcap-listan åtminstone, är väl också ett tecken kanske på att värderingarna är hyfsat låga i den sektorn. Det har inte riktigt vänt upp för småbolagen. Nej, jag tycker alltid det är lite så här, när man har ett management buyout, man vet ju de sitter på enormt bra information. Ja, man blir alltid lite rädd av aktien har gått dåligt och så vill ledning köpa ut. Vad vet de som inte vi andra vet, som gör att de vill betala så mycket mer? Ja. Så det måste man alltid ha i bakhuvudet. Men kortsiktigt så är det klart att då värmer det med en 40% budpremie. Men det kan ju finnas en långsiktig resa som man går miste om då som aktieägare. Ja.
Jag såg att det kom ett väldigt litet bud på Aino Health också i morse. Så det fortsätter det här. Ja, Liksom, och det kommer man nog att se mer av under andra halvåret, för att riskviljan finns ju uppenbarligen där, och de här noteringarna, SpaceX, men vi hade ju Silex i Sverige och vi har Ellos på gång, så att det finns ju tagare liksom av aktier, så det finns ju en riskvilja som man även ser då i uppköpsaktiviteten. Ja, och man kan ju säga att det kommer in otroligt mycket bolag under en period, och frågan är om alla de bolagen kan fortsätta överleva på börsen, eller om vissa kanske ska plockas ut eller slås ihop eller liksom. Ja, så är det. Och det var ju, men nu börjar det ändå bli ett tag sedan den sista stora vågen 2021 när det kom in med facit i hand alldeles för många bolag. Det är ju nästan inga av dem som är på plus, 1 eller 2 bara, när jag gjorde en sammanställning tidigare av den här 2021-bolagen som kom in på ordinarie-börsen. Mildef som försvarsbolaget som har gått jättebra, som drar upp snittet, men i övrigt så är det ju bedrövlig utveckling. Så att man ska, när man är sent i den här noteringscykeln, då ska man vara väldigt försiktig. Där är vi inte riktigt nu. Det har kommit några bolag, men det är inte alls den aktiviteten att det bara kommer nya varje vecka. Nej, precis. Och vi hade ju Flintull här från Carnegie som är med i nästan de flesta noteringarna. Han sa väl att fönstret är i alla fall stängt för nu, och sen så öppnar vi upp det kanske i höst, och att pipeline såg ganska stor ut där, men att vi ska kanske inte vänta oss några nya större introduktioner just nu. Nej, inte större, men vi fick ju Ellos kom med sitt prospekt igår och ska klämma ut sig då den 7 eller 8 juli, så att det blev kanske den sista som händer innan semestrarna. Sen har du kollat på Nike och de kommer med rapport ikväll, vad jag har rätt. De kommer med rapport ikväll. Väldigt spännande läge. Här ser vi en kursgraf som visar uppgång-fall för Nike. De har ju tappat 75-80% på några år och är nu ganska lågt värderade för att vara ett bolag med det här som varumärket som de har. Och de har en direktavkastning på 4%. Ganska ovanligt för amerikanska bolag att ha så mycket i direktavkastning. Så det blir superspännande att se om de lyckas vända det här, och det skulle väl rapporten ikväll kunna vara ett första steg. Men bakgrunden till den här krisen som de har varit i, vi kan säga att marginalen är ner, omsättningen går ju trögt. Det är ju lite grann att de har misshandlat återförsäljarna. De la om strategin till att prioritera direkt till kund mycket mer än vad de gjort tidigare. Och det har ju öppnat upp hos återförsäljarna för att ta in andra, framförallt skomärken, som har ätit av Nikes kaka. Hoka och On. Vi har även Craft som har kunnat få ett litet fönster in med sina skor tack vare Nikes misstag där. Så att, men det har man nu vänt tillbaka. Nu ska man återigen liksom smörja återförsäljarna lite grann i någon slags väg tillbaka till 2-siffriga marginaler. Analytikerna tror inte riktigt att de ska nå dit. Man tror på en förbättring, men inte riktigt att de ska nå dit. Så att, man ska nog räkna med stora rörelser. Skulle de kunna visa att de är på väg att vända det här, så finns det ju en jätteuppsida om man tittar på aktiekursen. Men bevisbördan ligger ju på Nike och vdn som kom tillbaka efter att ha gått i pension för att styra upp det. Får vi se om man lyckas med det. Ja, jag har inte koll på det här, men On har ju blivit en ganska stor, de har kommit från ingenstans nästan. Ja, både On och Hoka var ju ganska små. De har kommit från vad det känns som ingenstans. Det är ganska många år, men de har ju kommit in liksom i premiumsegmentet på löparskor och fick då det där fönstret i och med att återförsäljarna kände sig lite misshandlade av Nike, och då fanns det mer plats i hyllan för att ta in någon annan, och där hittade de sitt utrymme. Ja, men vad spännande. Det ska bli intressant att följa den rapporten ikväll. Efter stängning tror jag den kommer på amerikansk stängning. Alltså, så att, samtidigt som Sverige-matchen kanske. Bra. Nu ska vi få lite temperaturmätning ytterligare då inom retail, kan man säga. Det är inte bara det de har på Boozt, de har ganska mycket saker, men fashion är en stor del av det. Och vi har med oss vd Herman Haraldsson på länk. Welcome to the program, Herman. Thank you. And congratulations to this update. It really the sales growth that stands out. Can you give us a bit more detail on where this is coming from? Is it the first half, or is it the second half that you're most positive about? Well, it's Q2 that has been a very good quarter for us. It's and as we write in our announcement, it's very broad based. It's all countries and all categories that are growing, which is very positive. And we saw April was decent. May was outstanding, but then again, May was easy because the comps in May last year were quite easy. But what has surprised us is that June was considerably better than expected. So it's broad-based for the quarter, and with the momentum we're seeing, and also because we're seeing that our old customer cohorts have returned in a degree kind of that we haven't seen for 5 years.
that is give us optimism that the things that we're doing are well received and that we can keep the momentum for the second half as well. Is this regarding the fashion and non-fashion categories, or is it both categories? It's both categories, but it's actually mainly fashion, which is good because fashion was the category that was least performing last year. We did quite some big changes in our assortment within fashion. So we have in Q2 we have introduced 55% more options, meaning colors and styles, than we had last year, and that has been very well received. So we've gone from a more kind of a narrow assortment to a more broad-based, and that has been very well received. So fashion is the driver, and we're happy to say that the women are back. So the women have been buying quite heavily during the quarter. I mean, are all markets moving in the same direction, you say, at the same time? You might say so. Finland is still kind of a bit slower than the other markets, but Sweden has been very good. Denmark as well, and Norway. So it's actually broad-based, which is very encouraging, and I think that's a sign that it's a lot to do with what we have done ourselves. So we have done a lot of changes within our organization. We have done very big changes in our commercial team, our approach to marketing, at the same time as we changed the assortment. I think so. That's why it's less market-based. It's more kind of boost-based, if you might say so. Hi, you addressed the question now, but I ask anyway. Do you see this as winning market shares, or is the whole market this strong? Can you elaborate on that? Yeah, I think we are winning market share big time because the market has not been growing as expected. Having said that, I personally think we see some signs that consumers are getting slightly more optimistic, so that they're buying more again. So I think that we are slowly seeing signs of an improving market, but definitely in the quarter we have gained considerable market shares. So what is it that you're doing right that the competitors are not doing? How are you winning the market share? Is it by price, or is it by having a big assortment, or? It's definitely not price, because we have lowered our markdowns considerably compared to last year, and our gross margin is up, and the product margin is considerably up. We are in a very good shape as a company. We run a very tight ship. We can use technology. We're using AI to the max at the same time. And when I say using AI, it's broad-based. It's within marketing. It's within buying. So our marketing performance has improved considerably at the same time as the assortment is better. So actually, it's broad-based around the company. As you might know, we moved the company to Copenhagen effectively as of 1st of March this year, and announced that last year. So we had some. It was a tough time for the company last year, but now we're in a good shape. So I think it's kind of we're like a strong football team in a very good shape, ready to win the next match. Yeah. Like Sweden, you are in the World Cup. We are not. Yeah, watch out tonight. Yeah. So you seemed quite confident even for the second half. What makes you that confident already? It's because our cohorts, old customer cohorts are back. So we always monitor, the customers that bought in 2020, 21, 22, 23, first time. Now, how are they responding? Are they coming back? And we are now seeing that they're coming back to a degree that we haven't seen for 5 years. So this tells us that our existing customers are happy. They are coming back in higher numbers than before, at the same time as we are attracting new customers to the shop. So it's broad-based, which is would be quite encouraging, telling us that what we're making is paying off with the customers. So this is why we are optimistic and raising our guidance for the full year. Yeah. So you don't see actually any side effects from the conflicts or higher freight prices or anything else that worries you? No. You know what? We're modeling what happens during different conflicts, and customers' concerns, they seem to get less and less
for every big conflict there is. So I think that consumers are getting kind of immune to this, and so we don't see any signs that consumers are going to hold more back than they have been. And on the contrary, kind of we are. Personally, I'm expecting that we will see more positive signs for the second half. One last question. We're talking a lot about the consumer and that the consumer has to wake up and start spending and stuff. Would you see this report or this sign that you're seeing that the consumer has woken, or is it because you are doing such a great job of managing Boozt? Well, I'm very biased now, so I think we're doing a really, really good job. My colleagues are doing a really, really good job. So I think that is a big part. I don't think the consumer is fully awake yet, but I see some signs that it's kind of the sun is rising, and hopefully it's continuing. But I think it looks like they are maybe a bit less pessimistic than they have been for a while. So if the consumer wakes up, it's going to be a double whammy then. That could be nice, yeah. Yeah. All right. Watch out for the Swedish national team tonight, and good luck with the rest of the year for you. Thank you for being in the program. Well, yeah. Okay, Thank you. Bye-bye. Bye. Ja. Ja, det var inga moln på hans himmel, lät det som. Nej. Det är intressant att han ändå pratar om det här med marknadsandelar. Att det verkar ju mer vara en boost än att det är hela marknaden som har drivit det här. Även om att det är så brett så att man tycker det kan inte bara vara dem då. Utan han pratar om maj som bra och juni som ännu bättre, om jag fattar honom rätt. Så det var ju väldigt mycket positivt. Ja, vad kul. Det kommer ju säkert att sprida över sig lite på andra liksom e-handelsbolag, att det finns något slags självförtroende i botten, att det inte är helt bottenlöst, att det inte bara handlar om pris och priskrig. Utan... Nej, och omvänt då, de som kommer med dåliga siffror får ju förklara sig lite vad ni inte gör som Boozt verkar kunna göra bra. Ja. Så det blir en tuff match att möta de här. Ja. Men kul att få lite positiva tecken nu när böckerna stänger här för halvåret. Vi får väl se om vi får några vinstvarningar eller positiva vinstvarningar. Nu är vi liksom kvartalets slut och rapportperioden här står för dörren. Ja, det har inte varit så många negativa vinstvarningar. Det är väl BMW och liksom de europeiska biltillverkarna. Duni hade väl en som var ganska specifik med fraktkostnader, tror jag. Men annars har det varit inte så mycket varningstecken åt det negativa, utan snarare då en del positiva. Ja, ska vi stänga lådan för idag? Jag tycker det. Bra. Då tackar vi så mycket för att ni har tittat. Börslunch som vanligt idag, och vi är tillbaka som vanligt imorgon. Och sen är det ju såklart match ikväll, så vi hejar på Sverige. Tack för idag, tack för att ni har tittat. Det här var en produktion från EFN. Ansvarig utgivare Anders Hägerstrand. Hej! Visste du att vi på EFN ger dig ekonominyheter, analyser och perspektiv hela dagen? Inte bara här i podden. På vår sajt och i EFN-appen hittar du allt det senaste om ekonomi, börs, näringsliv och vetenskap. Plus fördjupningar, poddar och tv-program. All vår journalistik är gratis. Inga annonser, ingen betalvägg. Ladda ner EFN-appen idag. Mer att lyssna på, mer att läsa hos EFN.